Men tjenare, välkomna tillbaka till BSB Homebrew. Vi tänkte vi skulle ta och städa av lite ölpost som vi har haft i kylen ett tag. Så idag ska vi faktiskt börja med en kompis som heter Patrik Seger från Segers hantverksbryggeri. Den heter Humle. Jag kan gå fram till kameran. Höga förhoppningar. Den ser väldigt ljusig ut. Ja. Vill du öppna den du? Ska jag? Ja, gör det. Oj, gud vad sullar. Jag tror vi kan ta fullt va? Ja, 15 centiliter. Ja. Det är ju det. Men så hon häller upp så kan jag gå fram till kameran och visa hur den ser ut. Det syns ju tydligt vad det här är för ölstil. Eller ja, det kanske inte hörs, men det märks väl att det här är en New England i alla fall. Jag skulle säga att det här är nog en typisk färg som Patrik ofta får på sina öl. Ja, det skulle jag också kunna hålla med om. Ja, precis. Den här kommer ju hamna på hyllan här uppe. Min ölpost, eller våran ölposthylla. Ska vi ta och dofta lite på den här först då? Ska vi läsa om det står vad det är för någonting i? Det är Extra Pale Golden Promise Torrified Wheat Golden Naked Oats och Malted Oats och Karagold. Sen Humle, Citra, Idaho 7, Kryo och Bru 1. Och sen är det VLP 066, London Fog. Det var faktiskt, om man läser riktigt så tror jag att Idaho 7 och Kryo är samma. Ja, för ihop. Ja, ja, jag sa ju det. Det lät inte så. Idaho 7, Kryo. Ja, ja. Typ. Så, vi tar och doftar lite grann. Klassiskt, jag känner citran, alltså den är ju sådär väldigt dominerande. Tropiskt. Väldigt mycket tropiskt. Så vi tar väl och smakar då. Skål! Skål. Jag ska kolla hur stark den är. 5,5%. Väldigt, väldigt bra munkänsla. Den här som jag vill ha en New England, lite så här, vad ska man säga, så här, lite oljig, så här, liksom, så att den liksom lite krämfyllig. Ja, den fyller munnen. Och så en liten beska så där. Väldigt angenäm beska. Ja, precis. Det är ett typiskt använt ord av mig, angenäm beska. Det betyder att det är bra. Det är en bra beska. Superfruktig. Vi har haft den i kylen ett tag och den har ju klarat sig fantastiskt bra. Det finns inte ett uns till tecken till oxidation på den här. Nej. Mycket bra gjort, Patrik. Ja. Har du något mer att tillägga? Ja, fruktig som sagt. Fin beska. En riktigt bra bryggöl. Ja, jag skulle absolut inte bli besviken om man skulle få en sån här på någon krog eller någonting. Nej. Så, det, ja, ska vi sätta något form av betyg, så en antappt betyg? Den går väl kanske att checka in på antappt, va? Det gör den. Så det ska vi göra. Självklart. Vad skulle du säga? 4,50 tror jag. Ja, jag sträcker mig till 4,25 någonstans där, 4,50. Ja. Så att, ja. Jag tror den ska få bli lite varmare också först. Men helt suveränt. Ja. Men då har vi egentligen inte så mycket mer att säga, utan att vi tar väl och betar av någon till ölpost här om en liten stund. Ja. Så
Vi säger så länge. Ha det gött. Yeah. Så ses vi i nästa ölsmakarfilm. Ja. Hej då! Hej då!